att ett helt Uppsala utrikesfödda har fått jobbet sen vi tog över makten. Vi har en arbetsmarknad idag som är helt beroende av människor som från början kommer från andra länder. Jag har börjat räkna inlägg från Sverigedemokraterna. Varje samhällsproblem skyller Sverigedemokraterna på invandring varje gång. Men varje gång Sverigedemokraterna förelämpar de människor som bygger svensk välfärd, så säg inte att jag är överens med Sverigedemokraterna. För varje gång de gör det ska jag tacka de människor som jobbar i äldreomsorgen. Vad ska vi göra för att motverka rasismen i samhället? Ja, först och främst vill jag säga att vi skyller inte på invandring, vi skyller på dig, Erik Ullenhag. Frågan är vad vi ska göra för att motverka. Du är betydligt bättre på desinformationsminister än vad det är på vara integrationsminister. När du står och prata om hur bra det går och hur många utlandsfödda som får jobb, så glömmer du hela tiden att nämna att vi har aldrig haft så många utlandsfödda som inte har jobb också. Ni har totalt misslyckats med sysselsättningen, både för inrikesfödda och för utrikesfödda. Utanförskapet som ditt parti gick till val på, som ni lovade väljarna att lösa, det har ökat under din tid som integrationsminister. Vi har sett Stockholm brinna, vi har sett förorter brinna över hela Sverige. Ni har inte löst några som helst problem, ändå så fortsätter du med samma vansinniga politik utan att någonsin stanna upp och tänka efter. Jag tänker inte skicka människor till kriget Syrien ifall det är alternativet just nu, för det är människor som knackar på vår dörr, och där tycker vi i grunden olika. Du vill ha ett Sverige som stänger sina gränser, men vi ska också beskriva verkligheten korrekt. Vi har minskat utanförskapet under alliansregeringen med 200 000 personer. Var tredje läkare i vårt land är född i ett annat land. Var fjärde tandläkare i vårt land är född i ett annat land. Jag vill tacka de människorna istället för att du skäller dem för Sveriges problem. Det vill jag också. Jag vill bara ha det sagt att det finns massvis med utlandsfödda som jag väldigt när jag hör Sverigedemokraterna, för att vi vill ju att Sverige ska vara ett öppet land som välkomnar människor hit, oavsett om man kommer för att man finner kärleken eller för att man har fått ett jobb eller för att man just flyr från krig och förtryck. Men då måste man ju också ge alla en ärlig chans, och det är precis det som Sverigedemokraterna inte gör. Där finns det ingen agenda för att stoppa diskrimineringen, för att se till så att människor får samma chans på svensk arbetsmarknad. Alla de som kommer hit med en fantastisk värdefull utbildning är ju en resurs som Sverige kan använda sig av. Miljöpartiets svar är ju att investera, se till så att vi blir mer lönsamt att satsa på forskning och utveckling för företag. Då skulle ju akademiker som är med ha en mycket större chans att kunna få ett jobb. Det vill säga satsa på framtidens produkter och tjänster. Det är det som vi borde satsa Mattias på. Karlsson, har ni verkligen inga förslag för hur Ebere och hans vänner ska komma in på arbetsmarknaden? Men, som jag sa, inrikesfödda och utrikesfödda, det finns ingen anledning att göra skillnad på dem när det handlar om rätten till jobb. Utan där måste det vara individens egen kapacitet som ska gälla. Man ska absolut inte bli diskriminerad. Och det här som Per Bolund säger, var får du de här sakerna ifrån? Skulle vi inte vara emot diskriminering? I vilket sammanhang har vi sagt det eller uttryckt det? Det är klart att vi är. Diskriminering är förkastligt. Det ska inte förekommas. Om det förekommer så ska det bestraffas. Du har ju själv sagt att det förekommer. Det som skiljer oss från alla de här partierna dock är att vi är konsekventa i vår antidiskrimineringslinje. Alla de här partierna vill ha särbehandling på basis av etnisk grund, på basis av hur många år man har varit i landet, med instegsjobb, med nystartsjobb, med särskilda riktade insatser i Almi för nyföretagare, om man är nyanländ invandrare eller inte. Vi tycker att det ska vara lika för alla, oavsett om du är svensk eller invandrare. Vad säger du? Sverige behöver fler som jobbar, oavsett om de kommer från Sverige eller från något annat land. Mattias Karlsson vill stänga gränserna för arbetskraftsinvandring. Vi behöver ha öppna gränser för att folk som vill jobba i Sverige, som har ett anställningsbevis, också ska få göra det. Jag tycker det är också en skrämmande retorik att människor som kommer hit på flykt inte skulle få komma hit. Vi måste hålla isär den diskussionen också när vi för den diskussionen. Tack så mycket.